Ett vanligt antagande är att svenska folket utser sin statsminister. Men processen är mer komplicerad än så. Folket röstar fram representanter i riksdagen som i sin tur väljer en talman. Vice och andre vice talman vandrar sedan ut i natten för att samla 7 sorters blommor från 7 gärdsgårdar. Detta sker under tystnad. Blommorna placeras sedan under talmannens kudde och i dennes drömmar presenteras kandidater för statsministerposten. Om riksdagen inte kan enas med en kandidat överlåts ansvaret till riddarhusen Brahe, Tott och Sture enligt Västgötalagen från 1220. I fortsatt oenighet väljs statsministern av bläckfisken på. Men inget julbord förrän korven är stoppad. En statsminister måste vara fri från danskt blod och undergå det världskända vattenprovet. Sjunker denne har vi en statsminister. Flyter denne väntar bålbränning för häxkonst. Statsministern får nu välja ministrar, bilda regering och utnämna årets sommarpratare. Nu är mandatperioden igång och det riktiga arbetet kan börja.